Vi byter ämne i Nyhetsmorgon. Vi ska till USA nu. För igår så presenterade Donald Trump sina planer på att bekämpa beroendet av opioider i USA med bland annat dödsstraff för knarkhandlare. Talet hölls i New Hampshire, en stad som har drabbats hårt av en dödlig drogepidemi. Och så här lät det. Terrible people. And we have to get tough on those people. Because we can have all the blue ribbon committees we want. But if we don't get tough on the drug dealers, we're wasting our time. Just remember that. We're wasting our time. And that toughness includes the death penalty. Så här lät det. Ami Hedenborg arbetar med Amnesty International. Dödsstraff för människor som handlar med droger. Vad tänkte du när du hörde de här orden? Nej, men alltså jag tänker så mycket. Det är, nu säljer han sig till sin kollega i Filippinerna, Duterte, som ju avrättar sin egen befolkning. Människor som misstänks antingen för att använda droger själva eller för att sälja droger. Och det är ett brott mot internationell rätt. Du får inte avrätta någon om det inte är för att säga de mest grövsta brotten. Sen tycker jag förstås Amnesty att ett dödsstraff alltid är ett brott i sig. Det kränker ju den mest grundläggande mänskliga rättigheten, den är rätten till liv. Det är inte första gången som president Trump hyllar auktoriteter och diktatorer. Vad liksom sänder det för signaler till övriga ledare i världen? Nej, men det är klart att det sänder ju signaler som att det här blir normalt att göra så här. Och ett land som USA, som ju också har dödsstraff, och att säga att det skulle vara okej att avrätta människor för drogrelaterade brott. Det är ju fruktansvärt, förstås. Men om man vänder på perspektivet lite grann och så tänker man så här, de människor som drabbas av droghandeln som sådan och som kanske har barn som har gått bort i liksom sviterna av droger. Finns det något försvar för det Donald Trump säger? Nej, det gör ju inte det. Därför att dels är det så att det finns ju överhuvudtaget när det gäller dödsstraffet. Det finns ingen forskning som visar att du får ner brotten. Tvärtom är det ju så i USA att de södra delstaterna där dödsstraffet praktiseras har högre andel mord än de stater som inte har dödsstraffet. Sen är det så att det är förstås ett allvarligt brott att handla med droger. Men brottet ska ju så att säga straffas med fängelse då. Och sen finns det ju en mängd andra åtgärder att sätta in för att så att säga jobba förebyggande mot droger eller se till att människor som använder droger får hjälp att ta sig ur det beroendet. Mm. Hur ser ni på dödsstraff, Ami? Om man inför dödsstraff, vad händer med människors värde? Nej, men det blir en avhumanisering av människor. Och det här är ju retorik som vi har hört hur Donald Trump använder sig av tidigare också. Dödsstraffet är ett straff i sig. Det är ett brott i sig. Det kan aldrig rättfärdigas. Dödsstraff visar ju också att det är många som döms som är oskyldiga. Det används diskriminerande. Det är människor som redan är hårt utsatta. Marginaliserade grupper som drabbas hårdare. Men en sak som jag inte riktigt förstår, det är, här har vi alltså en av världens mäktigaste män. Han har egen statistik att luta sig på i hemlandet kring hur dödsstraffen så att säga inte får det resultat man önskar, nämligen att få ner brottsligheten. Varför gör han så här? Ja, det får vi ju fråga honom. Och menar han ens allvar? Han har ju det ena utspelet efter andra som blir ganska obegripliga. Så det är just frågan, varför gör han det? Han har ju för sig många utspel, men han är också ganska bra på att försöka driva igenom det han en gång har lovat. Det har vi ju kunnat se under den här tiden som han har varit president. Så det finns ju en stor risk att det ändå händer någonting kring det här. Nej, men det är väl ett sätt att locka människor som han hoppas ska tycka att det är ett bra beslut. Och droger är ett stort problem, precis som du sa, för många. Det väcker mycket känslor. Mm. Så det är säkert ett sätt att locka fler röster. Men det är ju inte rätt väg att gå att mörda människor för det här, tycker vi. Ska vi titta lite på hur det ser ut med dödsstraff i världen, Ami? Kan du ge oss en lägesrapport av vad det vi ser? Precis. Nej, men vad vi ser är ju det är ungefär över 140 länder idag, alltså över hälften av världens länder, som antingen helt inte har dödsstraff eller som faktiskt inte praktiserar det. Så det är bara ett 50-tal länder som faktiskt använder det. Och det ser vi, de svarta och röda fälten är ju de som använder det. Och de i topp är ju länder som Kina, Iran, Irak, Saudiarabien. USA där. USA också. Har ju länge funnits i den här topp 5, men nyligen så den senaste statistiken så har de faktiskt sjunkit lite. Och det är ju så att opinionen i USA sjunker också när det gäller, det är allt fler som faktiskt nästan hälften av landets befolkning enligt en ganska ny opinionsundersökning var emot dödsstraff. Så liten ljusglimt här. Tusen tack, Ami, för att du kom till Nyhetsmorgon.